Ja, hejsan. Mitt namn är Ingvar Ringdahl. Jag står nu mitt i Trefaldighetskyrkan där jag tjänstgör som kyrkvärd, där jag tjänstgör som besöksvärd, konservvärd och under sommarkyrkan som guide här i kyrkan. Jag började med detta för cirka 3 år sedan och jag gjorde det när jag fick ändrade personliga förhållanden. Varför gör jag då detta? Ja, jag tycker om att upplysa människor. Jag har en rätt så stor empatisk vilja och jag vill göra mitt för att sprida kunskap om kyrkan, dess verksamhet och kanske förgylla någons tillvaro lite. Ja.